Vi befinner oss i Mantorp vid E4 och en av Sveriges första batteribytestationer. Det här är Nio, bilmärket som man kan byta batterier på 4 minuter istället för att ladda på kanske en halvtimme, en timme. Då körs bilen automatiskt in här. Hjulen hamnar på den där grejen och batteriet tas ut, sänks ner medan bilen höjs upp. Och sen så kommer det in ett nytt batteri från den här lådan där det just nu finns 6 batterier tror jag som håller på att laddas. Och då kan man vara iväg med 90% laddat batteri igen efter 4 minuter. Inte mer än 90 för att skydda batterierna. Medan batterierna så sakteliga laddas på här. Eller så snabbt som krävs för att motsvara behovet av nya batterier från bilisterna. Och det här är ju bra för mig som kommer iväg snabbt. Det här kan dessutom hjälpa till att balansera elnätet och så minskar det behovet av stora batterier. Så att vi på 2030-sekretariatet är väldigt spända på att diskutera mer hur framtiden ser ut för en snabbt påskyndad elektromobilitet där vi tror att batteribyte kan ha en viktig del och där vi ser fram emot den diskussionen om elektromobilitet och batteribyte på Almedalen i år.